Nej, fy fan vad dåligt. Fy fan vad dåligt jag spelar. På mellanvåning. Han står och knockar. Han dödade mig nu. Nej. Han står på min kropp. Du, där ute eller? Nej, han är här vänster. Ja, ja precis. Åh, vilken jävla fint. Ja, tror du det var meningen eller? Ja, det tror jag. Så jävla snyggt.